Det är många personer som klarar inte det. Och det är inte konstigt jag kan. Jag har ju bytt en jävla massa. Ja, nej, jag har aldrig haft problem med det. Nej. Inte när det är ens egen. Nej. Men det vet jag inte ens idag om det är min egen. Det är klart. Tycker jag tänker fortfarande. Det kan ju vara grannens kanske. Ja, det är klart. Håll Freba. Ja, det är klart. Sotaren. Var har du varit, Malin? Nej, jag har inte varit någonstans. Nej, hon är faktiskt likt här. Det var näsan som är... Pappa bytte den. Jag ska pappa bytte den stället. Jag var duffa. Ja. Jag tycker det är... Oj, bra! Det är min. Hon är min. Bra tjejen! Hon är min. Ja, Malin Jakobs och sen min. Efter det. Okej. Är det service? Ja, det är det, Malin.